Gustav Skoglund har vid 80 års ålder, han kan fira 5 decennier som konstnär. Och det är en fantastisk resa. Och vad vore mer lämpligt än om man firade detta i Värnamo? För det var egentligen, kan man säga, här som det hela startade. Får vi höra mer om alldeles strax. Här på Kläppfabriken så har vi 2 salar, här och en trappa upp, där man kan följa en konstnärs utveckling från studietiden på Valand till där man är, så att säga, har ledstjärnor som Torsten Rehnqvist, Olle Nyman, och sen tills man finner det egna uttrycket. Den röda tråden genom alla dessa bilder är på något sätt en sann och äkta kärlek till naturen och en sann glädje att meddela sig i bilder med detta, att ge oss dessa bilder. Som vi bara kan vara tacksamma för. Det är landskapet på Öland, kustlandskapet, Halland, Söndrum. Den småländska skogen, dess djup, dess ljus. Han kommer från Östra Torsås i Kronobergs län. Tyvärr kan Gustav inte vara med oss idag på grund av sjukdom. Det är vi väldigt ledsna för. Men vi har Ingmarie med oss och familjen. Och vi vill tacka dig varmt, innerligt varmt, Ingmarie, för det digra och engagerade arbete som du har och ni har genomfört med den här stora samlingen, dessa 5 decenniers verk. Det hade inte varit möjligt att åstadkomma den här utställningen utan det här stödet och det här arbetet. Tack så mycket. Stämma bättre än att kanske göra en liten återblick tillbaka till tiden när det startade. Och då har jag sån tur så att jag har med mig 2 herrar här som har varit med från den tiden och under hela resan. Och jag behöver kanske ingen sådär närmare presentation, ni kanske känner igen dem. Det är kollegan Ulf Askan. Välkommen Ulf. Och det är konstarkivets intendent i många år, Sven Lund, som står bredvid mig här, som kan berätta väldigt mycket mer än vad jag kan. Mycket välkomna. Jag lärde känna Gustav i början på 50-talet. Och jag har råkat spara några brev från den där tiden. Och det var på den tiden de inte sa du med detsamma. Jag såg det här om dagen, bäste herr Lund började brevet. Ja. Och så beskrev han de stordåd han skulle göra så småningom. Ja. Och det var Gustav bodde vid den tiden i Växjö. Och jag var hungrig både på konst och livet vid den där tiden också. Och Gustav och 2 kumpaner till honom, Ulf Askan och en som heter Stig Arno, blev en sorts gäng som jag som blev ett ja, en början till ett universitet för mig själv, om du tillåter. Ja. Ja. Och väldigt tidigt så ifrån Växjötiden finns det också en bild som du känner igen. Det är ja. Ja. Ja, jag har inte sett just den bilden, men jag kanske nästan känner ännu bättre igen den här. I från Ölandstiden? Ja, jag kommer ihåg den, för vi delade ateljéer i Växjö. Då när Ingmarie studerade till lärare. Och Gustav jobbade halvtid på Länka vid den tiden. Och kom ner ungefär halva dagarna kan man säga jobbade. Jag minns särskilt att han gjorde stiletten på den tiden som var så fantastiskt fina. Och det var i den här stilen. Och alla som kom in, och jag, vi hängde ju där naturligtvis allihop, vi var 3 stycken där. Och det var lite väldigt beklämmande, så fort det kom in någon och tittade så där. Oh, den var fin så. Liksom alla mina saker, de verkar jättemycket. Det ja, så var det. Ja, det där med
publikens intresse för bilder. Jag ska berätta en rätt rolig historia. Vi gjorde en utställning med de här tre herrarna, konstnärerna, i Kalmar på Frimurartället i mitt i stan, ja. Det var stadens salong utanför slottet alltså. Och det var Skoglund och Ulf Askan och Stig Arno. Och publiken var nog inte säkert upphetsad, så det var ingenting som såldes, inte ett dugg. Men Stig Arno tror jag köpte en av Skoglund. Så det var ett väldigt gott kamratskap mellan de här. Man gynnade varandra i alla fall. Ja. Så det gick det nog till rätt mycket på den här tiden. Jag kommer väldigt väl ihåg de här Ölandsbilderna, för jag hälsade på Ingrid och Gustav på den tiden då man vistades i sommar. Och sen återkom man på betydligt senare, som några bilder här uppe visar också med motiv från Öland. Men det här liksom ordnade och strukturerade måleriet, det var liksom det bildspråk Gustav sysslade med på 50-talet. Och han var naturligtvis influerad av andra målare. Men det syntes ju att man hade formen i blodet, man hade formen, känsla för formen, och att han ville strukturera bilderna. Och det ser man nog tvärs igenom hela hans konstnärskap. Det var ju en upplevelse och viss vemod också att gå igenom Gustavs material och välja allt det här. Och som lärarinna, ordning och reda, så är det fantastisk ordning på laget i den ateljén, kan jag försäkra. Så det var ganska lätt att orientera sig. Och vi har då velat, Gustav gjorde en stor utställning här för några år sedan. Rätt mycket landskapsbilder från huvudsak Söndrum, vinterbilder och isiga bilder. Och Gustav hade själv önskat att vi skulle göra en retrospektiv utställning som visade hela hans utveckling inom måleriet. Och de här bilderna är alltså från 50-talet. De där stora bilderna är från 90-talet. Och det är ett rätt stort hopp. Men man ser ju fortfarande att han håller ordning och struktur i måleriet. Och den tror jag är en av alla hans senaste målningar. Och det där är ett väldigt tidigt porträtt på Gustav. Han har inte jobbat så mycket med porträttmåleri och inte heller så mycket med stilleben som han gjorde på den tiden. Och jag gjorde en utställning med Gustav Skoglund och Anders Stark någon gång i mitten på 50-talet. Anders Stark är här också, vi talar just om vilket årtal det var. Men det stod i tidningen att Vangrys konstnär debuterade då, och det gjorde Gustav Skoglund också här i Värnamo. Och då hade han sådana bilder, och det finns nog, eller den karaktären ska jag uttrycka det. Och det finns nog några stycken i lyckliga ägare här i stan, tror jag. Du delade ateljé med honom? Ja, alltså, jag tror att det var 51 eller någonting sånt där. Så var det slut på friden. Då kom Gustav inslåmande i ateljén. Fylld med åsikter om konst som inte alls stämde överens med mina åsikter. Och till råga på eländet hade han införskaffat en bok utav en konstfilosof och konstteoretiker som heter Wilensky, tjock bok. Och så att de här konstdiskussionerna som ju var väldigt vilda, men som gick, jag satt där och Gustav där. Och vi kom ju aldrig närmare varandra ett steg, annat än vänskapligt förstås, men som konst. Och jag minns ju när Gustav, han var absolut säker på sin sak och så. Men skulle då argumenteringen kanske svacka ett litet ögonblick, så klippte han till med ett citat utav Wilensky.
Och där satt man i sin lilla korta kavaj. Jag har ingen minne att jag fick låna boken heller. Det där umgänget har fortsatt per telefon sen. Ulf bor ju i Växjö och Gustav i Söndrum, ja. Men när de har haft någon dispyt per telefon så rör ju det inte längre förrän Gustav ringer till mig och kollar. Och troligen måste han avreagera sig på något sätt. Så att jag blev delaktig i det här. Och det har varit oerhört givande under de här 50 åren jag har ungefär följt honom, varit nära honom i alla de här olika perioderna. Ja. Ja. Ja, det. Vi gjorde också en världsberömd lyssning i Karlskrona. Ja, just det. Ja. Ni får berätta lite historia ungefär som ja, den historien där som berättade det, men man är tänkt liksom då. Ja, det är preskriberat, men okej, okay, ja. I min ungdomsarbete jag en tid i Karlskrona. Jag har ju ett förflutet i konfektionsbranschen som kanske de flesta vet, ja. Och det var mycket, mycket aktiv firma det där. Och som också hade damkonfektion. Och då skulle vi ordna en stor mannekängbevisning med 20 franska mannekänger som importerades direkt från Paris. Och hyrde hela stadshotellet. Och fransk skulle det naturligtvis vara. Gustav och Skoglund och Ulf här, de höll ju på just med en utställning där nere i Karlskrona som jag hade ordnat till. Och jag övertalade dem att en tjock konstnärströja som man kan tänka sig. De hade på Montparnasse och något sånt där. Upprullad krage och lite målarfärg sådär. Och basker förstås på rätt stug. Och så gick man omkring med palett i handen i foajén. Och Staffli var det väl också för mig. Ja, det är lustigt för att jag, det var inte så länge sedan jag tittade på ett fotografi. Oj då. Ifrån den tiden. Alltså, det fanns en målare som hette, en dansk målare som hette, ja, i alla fall, han ordnade maskerad en gång. Och du var med, du hade någon sån där mandarin. Knud Andersson. Ja. Och Gustav hade, det måste vara samma, för han hade en sån här basker och alla, så att säga, fransk bohème kan man säga. Med halsduk och sen den där basken. Ja, basken tog han aldrig av sig sedan. Men det följde med på vernissagekortet också. Ja. Jo, det var mycket uppskattat entré som alla den här publiken gjorde. Det hörde jag efteråt, för jag var ju tvungen att umgås med mannekängerna. Men som sagt var, det är preskriberat nu. Det är det här laget. Men den där utställningen i Karlskrona som var gjord i mitten av 50-talet, den tillhör väl heller inte de där stora publikframgångarna? Nej, det måste jag inflika lite kanske. För att vi stod väldigt mycket ensamma i utställningen, måste man inte. Och jag ska inte berätta, för det finns ingen som kan berätta historien när sjömannen kommer in och går runt där som Gustav. Det är en klassiker som visar... Som visar en sån, jag uppfattar i alla fall, som mästerskap i att berätta en historia. Med pauser och allting sånt där och beskrivningar. Jag tycker det är en fantastisk beskrivning, alltså, att tala den här historien. Så att det ska jag inte ge mig in på, men däremot så kommer jag ihåg att, för att Gustav, han hade den egenheten att kom det någon, så ja, det gör man författare, men han stod lite för länge sedan och förklarade målningen. Och det kan ju vara, jag menar, det är klart, är det någon som är riktigt konstintresserad så är det ju perfekt, alltså de vill ju veta lite mer och sådär, och Gustav hade väl överskattat lite, tror jag, på det. Så att det hände just ingenting.
Och sen kommer Sven Lund in mellan, istället för att ta kaffe där så kom Sven in och sa, hörni grabbar, nu, gå fika nu så kan jag sköta det här lite tag. Och, nej du, sa Gustav, nej, konstnären måste stå, han måste ju själv liksom prata för många. Gustav, nu går vi och fika, så jag lyckades slita iväg honom till ett fik där. Och vi satt väl där kanske, jag tror nästan 20, till en kvart 20 minuter. När vi kom tillbaka var tre målningar sålda. Ja, men har du inte övrigt utan den där sjömannen sa sån jävla skit och så gick han bara. Det har Gustav berättat i det sammanhanget. Ja, men det ska Gustav berätta. Det ger mig inte på sådana mästerskap igen. Jo, nej det var inte. Ja, vi skulle kunna hålla på så här några årtionden framåt i naturligtvis, ja. Och det har, man kan ju inte säga att Gustav är precis romantiskt i det här moderiet. Men ju äldre han blivit, tror jag, har han blivit mer och mer romantisk också, tror jag. Ibland så uppskattar inte konstnärer man säger att de är romantiska. Men bra konstnärer står även för den ideologin. En sammanslutning som bildades 1978 som heter Akademin för de friska källorna. Så är det, ja. Och där är Gustav hedersledamot. Och den här institutionen som idag räknar ungefär 160 medlemmar från olika discipliner runt om i landet. Bildades egentligen vid brudarnas källa i Algutsboda, den som har inspirerat Vilhelm Moberg till en av hans märkligaste böcker egentligen. Och jag hade kallat ner en före detta Algutsboda-bor som var verksam vid KTK i Stockholm för att komma ner och berätta om vad är en källa. Och när vi hade gjort inspelningen så satt vi där och spånade och sa att det behövdes ett organ som slår vakt om källorna och allt vad de representerar i fråga om natur och kulturhistoria. Och så blev vi två stycken då, preses och vice preses. Och sen höll jag på då och gjorde ett radioprogram om källor som gick midsommarnatten tror jag. Och i det medverkade då också Gustav som fick berätta om hur han upplevde källorna och han spelade nyckelharpa. Vi hade gjort expeditioner i Småland och tittat på källor. Så att han är med mycket tidigt i den här sammanslutningen. Och när du talar om romantik så skulle jag nog nästan vilja säga att han mer och mer gick in i en naturmystik där källan och vattnet kommer att spela en allt större roll för honom. Och när jag var nere i våras och såg hans senaste arbete då som hängde i ateljén så upplevde jag att Gustav hade målat sig till det sublima som nästan håller på att släppa ifrån det jordiska fästet. Alltså. Det var en mycket, mycket stark upplevelse där man kände, man anade att någonting var på väg för honom. Alltså. Och man kan nog säga just källan under de många år nu har varit hans stora inspiration och han har mer och mer sökt sig in i, ska vi säga, denna mystiska värld. Det som finns här, det är ursprunget på allt som källan står för. Och det är rätt fascinerande att följa honom just in i den världen. Alltså. Som jag inte betraktar som romantiskt, det är något helt annat. Utan här är något djupare, något mystiskt han fångar upp. Vi har ju några målningar, där är till exempel en och vi har målningar här uppe också. Man kan väl säga det att han inspirerades av källorna och besökte dem, men han gjorde aldrig så att säga ett naturalistiskt porträtt av en källa. Utan han diktade om den och där är ju ett typiskt exempel på denna där man nästan bara i det här skira anar vattnet och sen vegetationen om. Så det är den sublima bilden som han tar med sig från upplevelsen av källan och tog den med hem till ateljén.
Jo, det här med romantisk och mystisk, jag håller med om det här mystiska, ja, det är ju det som fascinerar mig mycket. Men det har ju också ett visst sammanhang, därför att det har då ett ideologiskt innehåll som bygger på andra måleriska egenskaper än bara färg och form. Alltså. Man bygger in ett känslomässigt förhållande. Och det har ju Gustav dokumenterat genom hela sitt måleri. Jo, där kan man nog säga att det finns väldigt starka känslor i de målningarna. Jag får tacka er alla här som har manat fram Gustav ännu tydligare här. Sigtone Hed, Ulf Asgan och Sven Lund. Och sen är det naturligtvis den allra viktigaste personen är ju betraktaren själv. Så jag överlämnar bilderna till er, utställningen till er. Varsågod. Jag säger att man bara spontant. Jag är så glad att Konstarkivet med Sven Lund och Eva har gjort det möjligt för oss att visa detta. För det har länge varit en önskan hos Gustav att få ställa ut retrospektiv, att få se sig själv i ansiktet. Och vi har faktiskt, många av dessa saker är aldrig visade någonsin. Inte i Halmstad, inte någon annanstans heller. För det blir så här att Gustav var ju ständigt sysselsatt med att måla och arbeta för det. Det var ett sätt att leva för honom och det blev att han knuffade in grejerna i ett trångt förråd längre och längre in så vi visste knappt vad vi hade. Men vi ville gärna plocka fram och visa och med hjälp av våra söner här, Jan-Erik och Paul, så har vi lyckats att få den ordning som Sven syftade på förut så att vi ändå kunde se tillbaka till 50-talet, ja ända till 40-talet alltså, om vi ville. Och plocka ut grejer som ja, Sven Lund och Eva har gjort som kunde vara representativa för hans utveckling genom tiderna.